AI-kriget är här. Bomber, Mello, Trump. Äntligen kan vi betta på allt. Och så undrar vi, vem plockar hem E-Type? Det här är Mammons rike. The kingdom of Mammon. Economics. Pop culture. Finance. Mammons rika. Ja, 2026 alltså. Att det inte skulle bli något toppenår för världsfreden, ekonomin och planeten, det anade vi. Men det kunde ju i alla fall inte bli värre än 2025. Drygt 2 månader in i det här året så känns det väl sisådär. Fredrik Strage, Ager Ismail och Åsa Linderborg. Blir 2026 ännu ett förlorat år? Absolut, jag börjar ge upp faktiskt. Du börjar ge upp? Ja. Jag minns nyår 2019-2020 så stod jag och min fru på ett tak och vi skålade och vi bara, det här jävla decenniet är över, nu blir det bra tider. Så kommer 2020. Little did you know. Det glada 20-talet. Men det är att tänka positivt att det bara blir värre hela tiden. Så snart kommer vi att minnas 2026 som en paradisisk tillvaro. Ja, men som hela 2016-mimet. Exakt, Vad fint det var. precis. För det är ändå inte lika illa som... Ja, men vilken är den mest kända science fiction-filmen som utspelar sig 2026? Det är Fritz Langs Metropolis. Som kom 1927. Det var 100 år in i framtiden. Ja. Och där är vi ju inte än. Nej. Det är ändå Ett år ganska kvar. mysigt. Det är 1 år kvar. Ja, men det är fint att du ändå ser det lite positivt. Mammons rika. Den 28 februari anföll Israel och USA Irans huvudstad Teheran från luften och Vita huset bekräftade att man inlett Operation Epic Fury. 2 days ago, under the direction and direct orders of President Donald J. Trump, the Department of War launched Operation Epic Fury, the most lethal, most complex, and most precise aerial operation in history. Jag tänker att vi måste stanna upp här. Operation Epic Fury. Episkt raseri alltså. Satt i ett historiskt perspektiv så bryter det här lite av. Operation Overlord, Market Garden, Operation Barbarossa, Desert Storm eller då min personliga favorit Operation Wrath of God. Men Epic Fury, jag tittar direkt på dig Fredrik. Hur tycker du om det här? Vad tycker du om namnet? Det låter som något som en 12-åring har döpt en omgång Call of Duty till. Jag pratade med en kvinna som jobbar på Försvarsmakten den här veckan. Ja. Och hon sa att hon hade hört att det här Epic Fury, det kommer från att sökmotorerna, om man söker på Epstein så ska man komma på det här istället. Och det låter som en jätteskruvad konspirationsteori, men det är väl ganska smart i så fall, Okej. eller hur? Ja. Jag tycker det låter väldigt banalt, men Ja, det låter Alltså, väldigt tramskt och Till barnsligt. skillnad från tidigare, alltså de du nämnde, de amerikanska åtminstone, de är ju genererade. Det finns ju en programvara som bara typ döper operationer till saker. Den här är ju väldigt uppenbart inte döpt av den maskinen, utan det är folk som har suttit i ett rum, vissa av dem kanske 12 år. Så den konspirationsteorin har ju någonting. Ja, samtidigt som USA och Israel bombar Teheran och andra städer sönder och samman så uppmanar Donald Trump Irans befolkning att störta sin ledare och gripa makten. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations. Har han rätt här, Trump? Att det är liksom en historisk chans för Irans folk att gripa makten? jag tror inte det, därför att de är inte beväpnade. Alltså det är ju inte någon revolution det här, för då ska de strypa i så fall mullorna med sina bara händer. Dessutom glömmer man, alltså man pratar om folket som en monolit, och det är ju inte det. Det är ju faktiskt väldigt, väldigt många som håller på mullorna därför att de har den världsbilden och samhällssynen och religionen. Så att det är ett splittrat folk också. Mm. Och de har ju krossat motståndsrörelserna gång på gång på gång. Om man jämför med Irak, och det var ju inte så att det gick bra i Irak. Nej. Men där spenderade de ett år med att ge vapen till olika grupper, att stötta liksom de oppositionella. Här är bara, vi har dödat Ayatollah, kör. Man bara, okej, men vad ska, va? Sen är det mycket psyops just nu där de bara, kurderna kommer göra det här. Man bara, lugna er.
väntar och ser lite alltså här. Irans problem är ju att det faktiskt en gång var en demokrati, så de hade ju en folkvald President Mossadegh Mossadegh. som avsattes 1953, och då var det CIA och sen så var det Storbritannien, Winston Churchill rent utav. Mullorna och det konservativa politiska etablissemanget som gjorde gemensam sak och liksom krossade allt som hade att göra med liberalism, marxism, arbetarrörelse, fackföreningsrörelse, rubb. Där börjar ju problemen och, skulle jag säga, för Irans folk att kunna göra någonting själva. Men det måste ju ändå varit bra att man fick bort Ayatollah Ali Khamenei. Alltså jag sörjer honom inte. Jag är glad att han är död. Ja, men bra. Ja, men vad förändrar det? Ja, det är inte mycket. Alltså, Iran kommer att bli ett nytt Syrien, ett nytt Libyen. Alltså det är inte demokrati han bombar för. Han bombar ju liksom för att få fram någon som är lojal med honom. Fast han har ju också bombat de 3 personerna som han hade pekat på som skulle ta över. Hörde ni det? Hans första grej var ju, vi har ju 2-3 namn liksom. Sen bara, vi var så bra på det vi gjorde att vi dödade de 2-3 personerna vi hade tänkt oss. Men ja. Ayatollah Ali Khamenei, han ser nu ut att efterträdas av sin son Mojtaba Khamenei. Han är 56 år, har militär bakgrund och tillhörde inte de förhandstippade namnen. Men är det liksom, vad tror ni, är successionen säkrad här, familjen Khamenei? Tror ni att han vill ha jobbet ens? Jag menar, om någon frågade mig om jag ville bli ny ayatollah i Iran, även om det var så här, gratis gymkort och massa förmåner och bättre betalt än på EFN, så skulle jag tveka. För det är lite som att man direkt får en måltavla här. Ja. Och de behöver bara trycka på en knapp och så förvandlas jag till sot. Det var ju någon minister som någon dödades och han tog ett jobb för att ersätta den här personen och dödades 2 dagar senare. Alltså man måste ha en extrem religiös övertygelse om man ska ta det där, för att dör man så blir man ju ändå martyr och kommer upp i himlen och bla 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 bla. Men du kanske inte är där riktigt än. De skulle kunna övertala mig om, ni minns andra Mad Max-filmen The Road Warrior, skurken där, Lord Humongous. Om jag fick hans titel, för han är då Lord Humongous, Warrior of the Wasteland, The Ayatollah of Rock'n'Rolla. Om jag kunde få den titeln, då är jag på, plus ett gymkort. Även om du bara får leva i 2 dagar till. Skulle vara värt det. Förutom då Khameneis död så har mycket av rapporteringen handlat om att USA använt sig av bolaget Anthropics AI-verktyg Claude för att bedöma underrättelser man har fått in, leverera beslutsunderlag, identifiera mål och simulera stridsscenarios. Agri, vad tror du? Är det här historiens första AI-krig vi nu bevittnar? Historiens första AI-krig var väl när Israel attackerade Gaza. Men till skillnad från när Israel gör sådana saker så får vi reda på alla detaljer när USA gör det. Så det är det första AI-kriget som vi kan analysera, tror jag. Men frågan är hur pass bra de här AI-verktygen är. För att här har man ju då bombat en flickskola. Det borde ju inte ske om man hade riktigt bra AI-verktyg. Det blir någon slags backlash på AI-tekniken. Minns ni när Clinton bombade den kinesiska ambassaden i Belgrad? Så var det för att de hade gamla NATO-kartor. Jaha. Just ja, det stämmer. De bara, hoppsan, sorry, kartorna var gamla. Det här med skolan visar ju sig vara någonting liknande. För att det finns ju ett center väldigt nära och den här skolan fanns inte när datan laddades upp. Så det man tror är att det är gammal data som har lett till den här attacken. Men skillnaden, och det här tror jag är viktigt framöver, skillnaden är att när USA bombar kinesiska ambassaden och säger hoppsan gamla kartor, så kan de inte skylla på kartorna utan det är fortfarande Clintons fel och det är regeringens fel. Här kan man säga hoppsan det var AI. Just det. Alltså det finns en moralisk förskjutning. Det är inte vi längre som har gjort felet. Och då har väl Anthropic sagt att de vill inte att deras vapensystem ska vara helt autonoma. Och det betyder väl i princip att de vill undvika Terminator. Ja. Att det blir som Skynet, alltså
Anthropic har dragit en gräns. De gör ju inga vapensystemet, men alltså, man har ju då satt gränser i Claude, och då har man ju blivit utkastade från Vita huset och Pentagon. För anklagats för att vara woke. Exakt, och det har bildats 2 team. Team Anthropic och Team OpenAI. Men är inte det där ett trendskifte ändå? Alltså att såna här jättestora aktörer plötsligt visar sig ha integritet? Ja, det är ju så många nu som bara följer med Trump, följer Trump. Och de här säger nu någonting får de annat. blod på sina händer. Man blir lycklig. Jag blir det i alla fall. Det blir man, men de kanske känner nu att de kan se ett slut på Trumps period. Att han har stött sig med så många maga personer och han har fått så mycket intern kritik att han är inte oövervinnerlig längre som han var när Facebook och alla andra börjar krypa för honom. Det är möjligt, men å andra sidan så har de väl ett redskap här som väldigt, väldigt många skulle vilja ha. Men de säger att det får inte användas till det här. Vi vill inte det. Men om man kollar på det som amerikanska tech-skribenter har sagt om den här frågan med Anthropic, så är de väldigt, väldigt splittrade. För vissa av dem säger att det är klart att om den amerikanska staten vill köpa in ett verktyg och säger vi ämnar att följa lagar genom det här verktyget, så är det inte upp till företag att säga nej, men det får ni inte, vi ska ha andra begränsningar. Och liksom har gjort en hel, det finns så här metaforer om det är så att AI är lika farligt som ett kärnvapen, då är det i USAs intresse att antingen kontrollera AI-företagen eller se till att de inte finns längre. Medan andra säger att okej, men om det är så möjliggör ni ju bara för fascism genom att säga att det är klart företagen inte har någonting att säga till om här. Så det har verkligen splittrat techkåren. Väldigt många som jag inte trodde skulle vara så här, det är klart att Anthropic måste göra som Department of War säger. Men ja. Men framförallt så tänker jag på den här teknikutvecklingen, vad vapen egentligen är. Jag hade tillfället att få intervjua Norges ÖB på scen ett halvår sedan. Då frågade jag honom så här, vill du ha mer pengar till försvaret? Han bara, nej, jag har så mycket pengar. Jag vet inte vad jag ska göra av alla pengar. Det var det ena. Och det andra, så frågade jag, så tror du att ryssarna kommer att invadera oss? Nej, kriget har redan börjat. Det är det här hybridkriget. Det är det vi är inne i. Och då kan jag ju fundera över, liksom, underförstått, och de har den diskussionen i Norge också, att man satsar på fel sorts vapen. Och då är frågan så här, gör vi det i Sverige också? Satsar vi på vapen som är helt obsoleta därför att det är något annat? Som kommer att behövas. Alltså Ukraina är ju intressant för det är ju en blandning av hybridkrig som Ryssland och jag menar Putin var väldigt tidig med att utveckla. Och det väldigt traditionella, alltså markstyrkor som går in med stridsvagnar och kulsprutor. Jag tror som du, jag tror att det är framtidens krig kommer vara väldigt annorlunda. Väldigt annorlunda. Men det tycker jag för över oss till en historisk fråga, för att när Eisenhower avgick som president, han var ju tidigare ÖB då i USA. När han avgick 59 så varnade han för det militärindustriella komplexet. Han sa det kommer behövas en militär högt uppsatt för att hålla emot. Och då är frågan, om det är nu, jag menar, krig är ofta någon slags testplattform för ny teknik. Man testar nya bomber och man testar drönare. GPS testades. Exakt. Då är frågan, vilka är det som har dragit igång det här kriget? Vilka är det militärindustriella eller techindustriella komplexet här? Så jag tror att det är lite förenklat att säga att det är bara en aktör. Det är väl ganska många som drar och rycker och sliter i det här. Som gör att det... Men alltså, det finns ju ekonomiska intressen. Absolut. Definitivt. Jag menar, de som har satsat på försvarsaktier kan ju slicka sig runt munnen. Så är det ju. Men det kanske inte är så enkelt. Det kanske är de som har satsat på techaktier som nu slickar sig om så munnen. Det är lite vara. det jag Men det är ett sätt att rädda exakt. AI-bubblan. För alla har snackat om att den kommer att spricka väldigt snart. Och nu kommer ett AI-krig och då fortsätter den att blåsas upp och bli ännu större. Ja, eller så är det ännu mer cyniskt än så. Nämligen att nu ska vi testa AI lite här. Annat än bara i olika chattar
fattar, utan nu Just ska vi mata in liksom militära uppgifter i AI för att testa om det funkar. Men det har ju också varit, förutom medicin och forskning, så har ju övervakning varit det absolut största området för AI. Där det faktiskt gör ett bra jobb. USA har ju länge haft problemet att de samlar in alldeles för mycket information om alldeles för många människor. Och det var någon Pentagon-chef under Irakkriget som sa att vi behöver en gud som ser helheten. Som människor kan inte vi se helheten. En AI-modell kan typ göra det. Den gör lite fel ibland. Men, så det är liksom, jag skulle säga att det som driver AI-bubblan, det som gör att det finns ett behov av att vi har den här, är just övervakning. Om militären. Det är ju det som är användningsområdet. Sen att vi får lite chattbottar som vi kan bli kära i och ta livet av oss av. Det är en sidogrej liksom. Det är inte huvudpoängen. $1 million question, hur kommer det här sluta? Katastrof, tror jag. Katastrof. Ja, i alla fall för Iran. Och med för detta vill jag Irans säga folk. att jag Det kommer alltid bli dåligt för kurderna. håller stenhårt på det iranska folket. Alltså, vem gör inte det? Jag är lite nervös för, tänk om de lyckas göra revolution. Och Iran blir en alldeles fantastisk liberal demokrati med blomstrande ekonomi. Och alla iranier i Sverige drar dit. Det skulle vara katastrof. Fatta vilken katastrof för den svenska sjukvården. Men hallå, Ja, jo, det har rätt i. Ja, men, De skickas ju redan dit, tänker jag. Ja, några stycken, men tänk om alla bara bestämmer sig för att vi kommer vara tvungna att utveckla någon typ av snälla stanna kvar-bidrag. Då alla med persisk bakgrund befrias från skatt eller någonting. För att rädda hela den svenska omsorgen. Okej, vi fattar. Kultur. Men först och främst måste man väl ändå ha koll på plånboksfrågorna. Kom över till Fråga Magda. Vi gör det okrångligt. En av konsekvenserna av att Donald Trump set the world on fire med operation Epic Fury är ju att oljepriset drar iväg uppåt. En annan är att artisten Martin E-Type Eriksson är strandsatt i Dubai. Ulf Kristersson, han borde hoppa av bussturnén och komma back in the loop. Varför gör han inte mer för att få hem en av våra bäst säljande artister? I'm calling your name här, Åsa. Det är lätt att göra sig lustig över det här. Men borde inte svenska regeringen vis av erfarenheten till exempel i Thailand bli bättre på att evakuera svenskar? Ja, men alltså, först måste jag bara säga, det är väldigt lätt att alltid göra sig lustig över E-Type. Just det, Fredrik. Det är inte min artist, det är inte min musik, men han har alltid gott humör. Alltså det är inte så att han sitter där nere och gnäller och skäller och surar och buttrar. Och det tror jag inte bara har att göra med att han är kompis med Ulf Kristersson, utan han är liksom en glad skit. Och det men tycker jag... Skicka ner ett vikingaskepp och rädda honom då. Ursäkta honom. Det jag tycker Hagbar inte handfast kan... Idag när vi spelar in det Han här... har aldrig sagt att han är någon stor konstnär. Nej, precis. Han är rätt avslappnad till sina egna insatser för den svenska kulturen. Rör inte vår Andra E-Type. borde vara lika avslappnade som han kring hans insatser. Nej, men vad jag tänker är så här, när vi spelar in det här programmet, då är regeringen helt splittrad i den här frågan. Alltså, Maria Malmö Stenegård, hon säger att det är jättesvårt att skicka ner chartrade plan, det går inte. Finland gör det. Men... Elisabeth Svantesson sa precis exakt vid samma tidpunkt att nu har vi börjat titta på att skicka ner chartrade plan. Så att de är ju väldigt konfunderade hur de ska göra. Here I go again, Agri. Vem ser ansvaret? Får han skylla sig själv i Type? Nej, men man har ju hört det från olika regeringsrepresentanter att man har ett eget ansvar. Andra länder bara, men vi löser det här åt er. Och Sverige bara, men du får skylla dig själv. Och jag är lite så här, man har ju sett väldigt mycket på sociala medier, haha, stackars svenskar som turistar i Dubai, någon får skylla sig själva. Hade vi sagt samma sak när det var Thailand? Alltså, det är ju en monarki som inte värnar mänskliga rättigheter särskilt väl. Skulle vi någonsin säga de får skylla sig själva att de dog i en naturkatastrof? Det är ändå ett krig som har hänt i ett land där ingen trodde att det skulle regna missiler. Klart som fan vi ska hjälpa till. Vad har vi en nationalstat till för annars liksom? Men jag tror också att folk som åker vad till fan får vi Thailand för är nog pengarna? gnälligare än E-Type över att... Ja, det är de står där sen på flygplatsen i shorts och säger vi har inte fått någon information. Men det säger svenskar alltid. Vi har inte fått någon information. Det är alltid det snacket. Men jag kan tänka mig att folk som åker till Dubai kanske är
Jag vet inte. Mindre gnälliga. Mindre gnälliga, lite rikare också. Ja, jo, De kanske har egna slavar som kan hjälpa dem. Ja, fast man kan ju göra sig lust över Dubai, men det är väl jättemånga som använder just Dubai som liksom en hubb. Jag tror att de flesta som är strandsatta där är för att de mellanlandar. Och det är väl folk med rötter, svenskar med rötter i Mellanöstern mycket. Ja, som figurerna i Agris bok. Jag tänkte också, den utspelar sig ju. Syrran i Dubai. Syrran är i Dubai där. Ja, nyligen var det sportlov i Sverige och jag var lustigt nog i Italien. Det var inte gratis, men jag kunde ändå konstatera att priset på en espresso, oavsett om den dracks vid bardisk på 1500 meters höjd i en skidbacke eller nere i en by på Bondvischan, så varierade den mellan 1 euro och 1,5 euro. Och jag har länge hört rykten om att i liksom Frankrike och Italien där finns det så här statliga regleringar för vad en kaffe får kosta. Det finns inte, men det finns ett kulturellt tak. Och då kommer jag att tänka på, har vi några sådana här kulturella pristak i Sverige? Nej. Framförallt inte vad det gäller kaffe. Om man går på något av Fredriks favorit så här stora kedjor och dricker äcklig espresso, då kan de ju kosta 50-60 kronor. Ja, det är hemskt, men å andra sidan tycker jag att en kaffe på en vanlig bistro i Paris har blivit svindyr också. Är det så? Jag tror inte att... Det är för att du sitter ner. Ja, precis. Om man står upp kanske det är billigare. Men jag har bara stött på kulturella... Pristak faktiskt i punkkretsar. Oj! Där man helt enkelt inte vill ta för mycket betalt. Inte för att man på något vis ska vara billig, utan för att det anses ofint att ta för mycket betalt för en t-shirt på en punkkonsert eller en skiva. Det kom en serie punksamlingar på 90-talet som hette definitivt 50 spänn. Som inte fick säljas för mer. För att det var en fråga om moral eller om att vara anständig. I Brasilien så hade de förut i alla fall, det här kanske ni kan bättre än jag, men på alla restauranger så var det tvunget att stå på menyn att man serverade en väldigt, väldigt billig bönrätt så att alla skulle kunna gå in och sätta sig och äta. Tänk er något motsvarande i Sverige, alltså pulsa 50 spänn på Rish eller någonting sånt där. Det är ju en ganska kul kulturellt tankeexperiment. Det är vacker tanke. Ja, jag hade tänkt avsluta den här diskussionen att vi kanske borde bli lite mer italienska eller franska. Men vi borde bli mer punkiga, låter det som. Ja. Anständiga priser. Både på espresso och på skidsemestrar. Sen kan man konstatera att vår favoritdansk här i Mammons rike, centerpartisten Niels Pårup Petersen, har varit i farten igen. Han är ju inte rädd för att sparka på dem som redan ligger. Liberalernas partiledare tillika skolminister Simona Moamsson, hon vill nämligen förbjuda fula skolor. Något Pårup Petersen bemöter med frågan, har hon helt tappat det? Agri, vi hade Pårup Petersen på dagordningen så sent som för några veckor sedan när vi pratade om politiker och hur de får uttrycka sig. Nu är han ju på offensiven igen här. Ja, det verkar vara hans USP inom Centerpartiet. Ja, kommer Centerpartiet, har de något att tjäna på det här? Att ta röster från de döende liberalerna? Ja, kanske, men det är väl snarare så att man liksom pratar om saker som Centerpartiet gör och säger, vilket om inte vore för honom, vad skulle vi ha att säga om Centerpartiet just nu liksom? Det är väl bra. Han kanske vill bli skolminister i en framtida rödgrön regering. Ja, alltså jag gillar honom, men här är han ju helt ute och cyklar. Är han ute och cyklar? Alltså säg motsatsen så här, skolor ska vara fula. Nej, men det är inte alltså, det som är motsats. Det är förbudet som är problem. Men jag skulle ändå säga att de som vill hugga på Simona Moamsson i det här fallet, de gör bort sig lite grann faktiskt. Oj! Ja, jag tycker faktiskt det. Att gå in och säga så här, nej, skolor ska vara fula, det spelar ingen roll hur det ser ut och arbetsmiljön, den är ingen viktig för barn och så. Vad är det för hållning? Nej, men hållningen är väl mer att det är inte fulheten som man ska lägga krutet på här, utan det är antalet lärare och klassernas storlek. Det förstår jag, men om man inte tror att arbetsmiljön spelar roll, då vet man ju faktiskt ingenting. Fast om hon hade sagt att vi har en vision av alla landets skolor ska vara vackra.
Det är en helt annan sak än vi vill förbjuda fula skolor. Ja, alltså det är förbudet som är problem. Men jag skulle också säga att oppositionen blir lite löjlig om de ska säga jo, vi försvarar de fula skolorna. Eller de här texterna som är nu. Jag gick i en jätteful skola, vad jag trivdes. Men hade du trivts sämre ifall det var en skola som faktiskt var vacker? Färg och form och glädje. Jag tror att mitt gymnasium ser ut som en asbestfabrik. Det var så deprimerande att det var outhärdligt. Men å andra sidan, Bruno Coelho gick där. Ångesten som han fylldes med tror jag kan ha inspirerat hans dikter. Och du blev ju syntare. Jag blev syntare. Och väldigt hård, härdad. Själv gick jag på Stockholms universitet. Det är en fruktansvärt ful skola. Ja. Men jag lärde mig älska den ändå. Man måste lära sig älska det fula. För det kan jag väl i och för sig hålla med om. Men jag tycker att det är väldigt svårt. Det är någonting annat än att försvara det fula. Ja, jag läste fel först. Jag läste fulla skolor. Att de ville förbjuda fulla skolor. Jag bara, men det är väl jättebra att ha lite mer utrymme och lärare och elever. Och tyckte det var jättemärkligt att folk tyckte det var en konstig hållning. Och sen läste jag att det var fula. Men jag tycker att du har helt rätt, Åsa. Jag byter åsikt här. För att det är klart att arbetsmiljön spelar roll. Jag tror att elever som går i en snygg, nyrenoverad, fin, glad skola blir bättre elever och lyckligare elever. Man blir sedd. Ja. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Visste du som lyssnar eller tittar på Mammons rike att man faktiskt kan läsa Martin Kellerman, geniet bakom Rocky, vecka ut och vecka in i den här tidningen Finansmagasinet som vi på EFN ger ut. Fredrik, jag tänker, vad är oddsen för 10 år sedan för att Martin Kellerman skulle förekomma i en ny papperstidning om ekonomi och finans? De var rätt höga. Framförallt att han skulle göra en ny självbiografisk serie som det här är. En verksamhetsberättelse kallar han den. Man får följa honom i hans vardagsliv när han blir allt kufigare. Han har isolerat sig lite. Han åker tåg runt om i hela landet. Han skriver om hur han vill besöka alla svenska orter. Och som illustration då hade han en liten bild när han själv kommer gående, och så är han i Skitås i Småland. Jag känner inte till Skitås, men det var som ett exempel på de hål han uppsöker. Nu ska vi prata betting här i Mammons rike. Det är nämligen så att en ny sorts betting har blivit mycket omtalad på internet. Prediction markets. Vid årets slut värderas den här marknaden till hela 400 miljarder kronor. Tidningen Financial Times rapporterar att en anonym spelare satsade motsvarande 270 000 kronor på att USA skulle attackera Iran före februari månads utgång. Och bettet lades bara 6 timmar före att flyganfallen inleddes. Och vid den tidpunkten låg sannolikheten för en attack enligt oddsen på cirka 1/5. Och det betyder att insatsen blev värd cirka 1,3 miljoner kronor, alltså 4,8 gånger pengarna. Fredrik, det här luktar ju insider lång väg. Har du någon hypotes om vem som kan ha lagt det här bettet? Melania Trump som vill ha en ny Birkenbag kanske. Melania Trump. En kvalificerad gissning där av Fredrik Strage. Men Agri, vad är det som skiljer vanlig betting, om man nu får kalla det, och betting på prediction markets här? Ja, så prediction markets, varav en av dem, Kalshi åtminstone, är ju accepterad som en finansinstitution av USAs FEC. Skillnaden är som följer. Om jag bettar på att Arsenal ska vinna Premier League i England på typ Bet365, så bettar jag mot huset. Så vinner jag, så är det huset som förlorar, och förlorar jag så är det huset som vinner. Det är som kasinon, funkar ju så också. Prediction markets funkar bara om jag säger att Arsenal kommer vinna ligan och Åsa säger nej, det kommer West Ham göra. Vilket det är en högoddsare. Det vore ju kul i och för sig. Men så det är liksom, jag får bara pengar om Åsa förlorar dem. Man bettar mot andra människor. Om ingen är villig att ta mitt bett, så finns det ingen marknad för det bettet. Och det är ju att huset inte spelar med pengarna, utan huset möjliggör bara bettingen.
Det är 2 sajter här som är marknad. Polymarkets och Kalshi. Men gör det här det mindre cyniskt när det är andra människor istället för huset som man bettar emot, skulle säga? Nej, men det möjliggör ju väldigt, väldigt mycket insider trading. Och de hade ju någon här om veckan där det var något bett på vad en nyhetsjournalist skulle säga i ett late night tv-program. Skulle han ta upp Iran i det här late night-programmet. Och late night-programmen spelas ju in i förväg, så hela publiken vet ju redan vad han har sagt. Och det finns väldigt mycket sånt här. Om du är polare med Trump så kan du ju betta på allt möjligt. Det finns liksom, kommer han skriva på Truth Social att kurder är dumma i huvudet den här veckan? Ja, men det vet ju kanske jag om jag står honom nära. Så det möjliggör ju för väldigt mycket insider trading. Och mycket av det jobb som de har framför sig är att tvätta rent den här illusionen om att det är en helt vanlig finansmarknad. Kalshis vd har sagt att han vill finansiera varenda meningsskillnad. Att varenda meningsskillnad mellan människor ska gå att förvandla till pengar. Jag såg att ett av de bett som är heta just nu, det är om Donald Trump de närmaste 2 veckorna kommer omnämna Obama som Hussein Obama. Det här är inget att skratta åt. Nej, det är egentligen men jag gjorde det ändå, för lite kul är det ju. Jag blev lite nyfiken på hur pass bettingbenägna svenska folket egentligen är. Om det kalkyleras som sannolikhet där ute på gatorna. Ja, vad är egentligen oddsen för att jag kommer få några bra svar här ute i den bistra svenska verkligheten? Ganska höga skulle jag vilja säga. Vad är oddsen för att Iran är en fungerande demokrati om 1 år? De är små. Låga odds alltså? Låga odds? Vadå? Nej, det blir höga odds då. Ja, förlåt. Hur hög är sannolikheten för att du tar alla dina sparpengar och köper bitcoin för rubbet? Det är faktiskt ganska hög. Hur hög? 80 kanske. Vad tror du om oddsen för att Jimmy Åkesson blir statsminister i september? Det är fan med 50-50. Jag hoppas inte, men kanske hög ändå. Hur hög? 60%. Ganska liten. Kvantifiera. Jag skulle säga 5%. Men det där betta på sport eller betta på vad som händer, ja, det tycker jag inte om. Hur hög bedömer du att sannolikheten för att fel låt vinner Mellon på lördag? Hög. Det här är sannolikt en ganska bra och defensiv öppning. Funderar mycket på hur sannolika saker och ting är i tillvaron. Jag skulle nog mera gå på intuition och magkänsla, tror jag. Vad skulle du säga sannolikheten är för att dina barn får en högre levnadsstandard än vad du har? Så världen ser ut nu tror jag att de får en sämre i så fall. Du är pessimist. Kanske det. Ja, vad säger du som tittar? Sätter du emot eller ansluter dig till de här betten? Du kan ju mejla in på mammonsrike@efn.se. Shop och Sally. Bing, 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 bing. Ja, kvitt eller dubbelt i all ära, men finast det är ändå att köpa och sälja. Och det tänkte jag att vi ska göra nu. Fredrik, du kan väl börja? Köp eller sälj? Jag köper något som jag köpte för exakt 1 år sedan, för då hoppades jag att det här skulle bli ånyo folkligt, festligt och fullsatt. Ungefär som Melodifestivalen. Men det blev det inte. Så jag köper det igen. Bokrean. Det är alldeles för lite prat om bokrean. Bokrean för en tynande tillvaro. Ingen snackar om det. Förr i tiden var det en högtid. Jag längtade efter bokrean i månader, och nu är det som att jag var inte ens medveten om att den hade startat. Så jag gick förbi en bokhandel och köpte Cecilia Hanssons Kafkalungan. Ja, den där är... och Alexej Navalnys Patriot, hans självbiografi. 89 kronor respektive 129. Ja, han var dessutom Depeche Mode-fan, vilket gör det ännu mer provocerande att de mördade honom. Men, mycket bok för pengarna. Verkligen. Verkligen. Fina böcker också. Ja. Åsa Linderborg, köp eller sälj? Nej, men jag säljer den här smygvägen nu som allt fler nyttjar sig av, att Sverige ska skaffa kärnvapen. Det är små notiser i DNs ledarsida eller någon säger någonting och det blir liksom ingen diskussion, utan snart kommer det här att vara något självklart, sunt förnuft att Sverige ska ha kärnvapen. Så det säljer jag.
Du säljer det. Hade det varit ett bett så hade jag bettat emot. Jag bettar alltid emot allt vad ni säger. Ja, men tack för den säljrekommendationen. Agri slutligen. Köp eller sälj? Sälj den här veckan. Det politiska konceptet att hela tiden när det blir en kris säga jag följer det här noga. Just det. Alltså, när blev det här en grej? De sitter och skryter och kollar på tv. Jag följer det här noga. Ja, men jag kollar också liksom Aftonbladets sida. Alltså, va? Det finns andra tidningar också. Vi är nästan 10 miljoner svenskar som följer utvecklingen noga just nu. Du ska inte ha cred för det. Med stort intresse. Ja. Jag hatar det. Det är så dumt. Det är trams, det säljer vi. Ja, det gör vi. Rakt av. Säljer vi rakt av, men vi köper er tittare och lyssnare och jag hoppas att ni köper Mammons rike för vi är tillbaka om exakt precis en vecka igen. Se oss då, hej då. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.